Men tjena allihopa, det här är Rasmus Jay och ja, idag så tänkte jag bara säga ett litet shoutout till en kille som heter Potatisknugen på YouTube. Han vill ha ett shoutout av mig, så här får du det. Som ni ser är jag i Island. Jag har precis hållit på att bygga matbutik. Det är stängt nu för tillfället. I alla fall så här är vi har satt dit lite nya regler. Här ska vi bygga en stor digital klocka. Håller på med. Hugger ni hela träd, lämna inte kvar stockar. Alltså man får inte lämna kvar någonting så här. Regel läs, läs. Man måste alltid bygga en väg till sin byggnad så här. Och så här står det en massa andra saker. Här är en karta ungefär över hela stan. Här är min kofarm. Här är Celsius skyskrapa som man bor i och här kycklingfarm. Hur som helst så tack för att ni kollade på det här. Kika in hans kanal finns i beskrivningen. Ja, i alla fall, bara kolla in det så hej.